bestämmer, Äppelblom, så finns vi här för dig. Absolut. Trots att du kan förändra hela ditt liv. För alltid. Och lite till! Jo, vi har kommit fram till ett beslut. Du är härmed stor nog att få stanna ensam hemma och ta hand om dina sysslor på eftermiddagarna. Jag accepterar ert beslut. Hjärta. Lojal och stark, snäll och hjälpsam. Så det ska vara, och med magi så går allt bra. My little pony, med vänskap är magi som gör mig glad. My little pony, vänskap är magiskt. Helt själv. Bara jag! Någon pony som tittar till mig. Jag fattar inte att jag ska få göra det. Sakta i backarna, gumman. Jag vet att det är spännande. Men att vara ensam hemma och ta hand om sina sysslor är ett stort ansvar. Det vet jag. Och det betyder jättemycket för mig att ni tycker att jag är stor nog att fixa det. Jag ska inte göra er besvikna. Japp, om jag ska hinna med mitt tåg så måste jag ge mig av. När gammel faster Pineapple säger att man ska vara där en viss tid, ja då får man inte vara sen. Ta hand om dig nu, lilla Äppelblom. Ni får också ta hand om er. Jag vet inte vem av er som har svårast leveransrunda. Ni ska båda till städer som är väldigt svåråtkomliga. Japp. Vi vet, Granny. Det är den enda anledningen till att jag låter Äppelblom vara hemma själv. Är det? Åh, nej, jag menar inte så, gullunge. Det är bara det att jag tar min uppgift som din stora syster på allvar. Det är därför jag satt upp i natt och gjorde den här till dig. Vad är det? Bara en liten lista med information. Det finns soppa till dig i kylen, se till att inte värma den för länge. Om den är varm, blås på den så att den svalnar. Och ät försiktigt. Om det häver i dig kan du få hicka. Ni behöver inte oroa er för mig. Jag kan ta hand om mig själv och sysslorna. Jag är redo för det här. Jag antar det. Jag vet bara inte om jag är det. Men du litar på mig och tycker jag är stor nog att klara det här. Eller hur? Ja. Okej då. Lycka till, Lilsyra. Okej, bra. Ses snart. Hej! Hej då! Hej då! Vi ses snart. Hej då! Förlåt, Big Mac. Jag är bara orolig för Äppelblom. Tror du att hon kommer klara sig själv? Japp. Yep. Jag tänker på allt som jag kanske glömde skriva på listan. Typ att om hon vill ha en sked från lådan så måste hon öppna lådan först. Jag vet, jag är säkert löjlig. Japp. Yep. Men det hade känts lite bättre om jag bara kunde titta till Äppelblom en sista gång. Vidare med leveransen, du. Jag ska bara ta mig en liten titt och sen går jag också. Okej, nummer 172. Se till att pumpa spisen så att den håller sig varm. Färdigt. Se till att hattor och sättgarderoben är fullpackad. Färdigt. Det
var allt på Applejacks lista. Och nu när sysslorna är klara så får jag ta alla beslut eftersom det inte är någon annan här. Om jag vill lyssna på musik så går det. Om jag vill läsa en bok så får jag det. Om jag vill stå här på bordet och prata med mig själv så kan jag det. Applebloom! Applejack, jag kom hit för att titta till dig. Och det är jag glad att jag gjorde. Jag tänkte inte på att allt är så farligt här. Tack, men det är faktiskt ingen fara med mig. Nej, inte nu. För nu är jag här och jag stannar. Inte kan väl jag lämna min lilla minisyster hemma helt ensam? Jag är inte mini. Jag kan ta hand om mig själv. Och hur blir det med pajerna du ska leverera? Pajer? Familjen är mycket viktigare än paj. Men det går bra. Och faktiskt, så var det här typ ditt fel. Jag vet. Jag borde inte ha lämnat dig själv. Men du behöver inte titta till mig. Jag kan vara ensam hemma utan problem. Jag lovar. Titta här. Det finns soppa till dig i kylen. Vad sa du? Kolla! Åh nej! Det här är värre än jag trodde. Det är ingen fara, Applebloom. Nu är jag hemma och jag tänker inte lämna dig ensam här någonsin igen. Jag kommer att finnas här vid din sida. För alltid! Applebloom! Applebloom! Applejack överreagerar lite bara. Jag är säker på att hon slutar snart. Behöver du något så finns jag här! Jag vet att du menar väl, men du behöver inte titta till mig. Jag kan ta hand om mig själv. Kolla! Men vem har satt en kudde på krattan? Jag vet inte. Kanske någon som älskar sin lilla syster och inte vill att hon ska göra sig illa. Du, Applejack, kolla när jag sparkar ner äpplena själv utan att jag kommer göra mig illa. Men det ska aldrig någonsin hända igen. Jag lovar, det är lugnt. Jag kan ta hand om mig själv. Du behöver inte titta till mig. Åh, vad gulligt. Det är fint att du vill få mig att må bättre. Men det är ingen fara. Jag kommer alltid att finnas här för dig. Alltid. Och det är anledningen till att jag ville att ni skulle komma hit. Applebloom, behöver du någonting? Mellis, hovmassage. Kanske Mellis och hovmassage. Och det är inte trevligt. Nej, tack du. Okej, men jag finns i närheten om du behöver någonting. Förstår ni vad jag menar? Om det här fortsätter så kommer jag aldrig kunna göra någonting utan att Applejack bevakar mig. Hur kan vi hjälpa dig? Vänta lite. Jag har det. Pajerna. Jag smiter ut och levererar dem. Granny sa att de skulle till någon svåråtkomlig stad. Om jag fixar det helt själv så visar det Applejack att jag inte behöver någon pony som tittar till mig. Det finns ett problem. Din syra kommer att titta till dig vilken sekund som helst. Vilket betyder att du behöver en flyktplan. Åh, och jag har en bra idé! Jag kan turas om. Så om någon av oss blir trötta så kan den andra ta över. Smart, va? Vet ni? Det är det. Jag har en känsla av att det kommer funka. Nu ska syran få se att hon inte måste gå bredvid. Tyst! Du hinner
jag kommer. Om du ska åka så måste du dra på en gång. Cutemark Crusaders, nu kör vi. Wow. Är allt okej där inne, gullunge? Fort i säng, jag gömmer mig. Sweetie, nej, du måste sova som Applebloom. Hur sover hon då? Som hon gör med allt. Med stil. Jag antar att du var så slut att du skickade hem dina vänner och la dig. Men du är ju en sån skör liten blomma. Sov gott, Applebloom. Jag kollar till dig snart igen. Kolla bara till dig igen. Behöver du något nu? Men nu då? En fil till? Hörde jag dig hosta? Ett glas vatten? Jag tittar till dig igen bara. Titta på dig. Ligger och sover så sött. Och jag som tittar till dig var 50 sekund. Och du mår ju jättebra. Du kanske inte behöver att jag är på dig hela tiden. Wow, Applebloom kommer bli så glad att höra det. Va? Skoraloo? Nej. Sweetbell, men var är Applebloom? Hon är inte här. Hon kan vara vad som helst. Hon kanske är vilse, kall, hungrig, kliig, förstoppad, nödig. Det är ingen för, det är precis vad hon är. Ja, hon levererar paj åt dig. Va? Nej, hörde hon inte hur farligt och svårt det är? Jag kanske aldrig får se min lilla syster igen. Okej, Rarity är på väg hit för att titta till er. Berätta nu. Tog Applebloom åtminstone med sig eldsäkra stövlar? En lejontämjastol? En ormtjusarflöjt? En bunkerricotta? Okej, jag kanske hinner ikapp henne innan hon är framme. När åkte hon? Ni måste ha timmar sen. Åh nej! Se. Jag skulle stanna där du är. Det är den enda säkra punkten här. Det ser inte så säkert ut, tycker jag. Åh, vi menar bara från elden. Inte från oss. Vad sa ni nu? Kan ni snacka högre? Jag skulle just meddela vår gäst att vi inte har ätit på länge. Mina systrar och jag kan inte enas om vad vi ska äta. Förutom... Som synd är så måste jag leverera de här pajerna till en stad på andra sidan träsket, så... Nej, det behöver du inte oroa dig för. Nej, du behöver inte oroa dig för någonting längre. För att vi kommer att äta vår äppelpaj med en smula ponystick. Det säger ni. Så
systrar på tre. Ett. Två. På väg då. Pajerna. De är inte här bak. Det här är ditt fel. Du ska alltid försöka bestämma. Du har tur du. Du vet inte hur det känns att ha en syster som hela tiden ska lägga sig i. Faktiskt. Vad sägs om att lyssna på mig som omväxling? Jag tycker att om det inte finns någon paj så får det duga med ponnystek. Några sista ord. Bestäm den nu! Syster som håller koll. Jag är bara glad att det inte blev värre än så här. Alltså, vi förlorade vagnen och pajerna. Men du åtminstone... Vagnen! Och alla pajer! Fick du dem ända upp hit? I mörkret? Genom brinnande träsket? Förbi monstret? Helt ensam? Ja. Wow! Det var mycket imponerande. En ponny som kan göra det helt själv, ja. Hon behöver nog inte en syster som är på henne. Oh, wow! Den här pajen är till och med god än min mammas stressgrullar. Åh, mamma, se inte så ledsen nu. Kom ihåg nu, ni skulle inte få njuta av de här pajerna om det inte hade varit för min syrra. Och min syrra! Men det här ändrar inte det faktum att det var ett väldigt dåligt beslut att försöka leverera pajerna själv. Jag vet. Granny Smith kommer säkert ge dig utegångsförbud en hel månad. Och om Big Mac, Granny Smith och jag någonsin behöver ge oss av samtidigt igen... så skulle jag lita på att du klarade av att vara hemma själv och klarar det fint. Jag antar att jag blev lite för överbeskyddande. Och om inte du hade smittit ut sådär, så kanske jag inte hade listat ut det. Ja!
När du har koll på det där sättet så är det verkligen något jag kan uppskatta. Så känns det bra? Lillesyran, när jag är med dig är det alltid bra.